Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag hade tänkt att spela in den här videon för länge sedan, lägga upp den för länge sedan. Och ni vet hur livet blir, jag hann inte, det blev inte bra. Jag struntade i det, jag har försökt spela in den här 4 gånger. För att jag har, alltså min plan var att jag skulle spela in när jag sminkade mig med de här produkterna. Men alltså jag kunde inte. Kunde inte, det blev inte bra, det blev inte ens roligt, det var inte allt bra. Så nu tänker jag istället prata om de sämsta produkterna som jag har testat under 2019. Alla dessa är inte värdelösa, utan så, men ja, ni kommer höra. Och min åsikt är min egen, ni behöver inte hålla med, gud vilken tur att vi tycker olika. Men nu kör vi igång. Och det som är mest ångest och ärligt talat mest irriterande i hela jävla 2018 som jag köpte var den här. Det här är Huda Beauty's Electric Obsessions. Och så tänker ni, men nu har jag använt den här skitmycket. Den gula är ju för fan snart slut. Och i hela friden. Nej. Jag vet inte hur många av er som såg min live när jag använde den här första gången. Jag var supertaggad, jag bara wow, det här kommer bli amazing. Det var innan jag började så här, lite smått boykotta Huda Beauty. Jag boykottar väl inte helt, men inte direkt så att jag köper saker från henne på en daglig basis. Men jag älskar Desert Dusk, har gjort alltid, it's the best palette ever. Men, jag köpte den här och bara, vad i helvete är det här? De skimriga är inte ens speciellt fina. Alltså, de ser rätt fina ut när man gör så här. De går att jobba med. Men de matta alltså. Alltså den liven, om jag har någon bild kvar, vilket jag tvekar på, men om jag mot förmodan har det, då kommer jag lägga in den här nu. Jag tror att den liven finns kvar någonstans. Det är bara att jag är rädd att jag gjorde det i Pink Room eller någonting, och då har inte jag sparat den. Hur som helst, ni som såg den, ni vet, jag kan inte jobba med den här. Det här var alltså så mycket gul produkt som jag försökte få för att få den gul på mitt öga. Och alla bara, men det här är en jättebra palett. Jag bara, nej, det är det faktiskt inte. Så jag tycker inte om den här, rekommenderar inte den här. Det är synd som sagt eftersom jag gillar Desert Dusk så himla mycket. Jag var jättetaggad på de här andra som hon har släppt, du vet, de här gems, emeralds, du vet, grönt, blått, bla bla bla. Just nu som sagt köper inte jag från Huda Beauty direkt, men jag hade ändå jättehöga förhoppningar på den här och let's just say, blev inte imponerad. En annan sak som jag köpte 2019, det släpptes 2019. Jag var så här, oh my god, I got to have it. Det är det bästa jag någonsin har hört. Oh my god. Det här är Beckas Hydra Mist Set och Refresh Puder. Det här är alltså ett puder som har hyaluronic acid i sig. Det är alltså ett återfuktande puder. Jag är ganska blek som ni ser och kanske vet om ni följer mig, annars prenumerera. Och oh my god, jag blir 100 nyanser mörkare utav det här när jag sätter min concealer med det. Även om jag alltså trycker fast det eller alltså dustar försiktigt över. Oh my god, det här är så dåligt. Jag har bara testat det tre gånger kanske. Med tre olika så här, baser och allting, jag får det inte att funka. Jag fick ett nytt tips häromdagen hur jag kan make it work, men alltså inget puder, oavsett hur bra ett puder är, ska kräva så här mycket jobb. Alltså jag kan inte, I cannot deal with it liksom. Så att nej, jag hatar inte, det var de sämsta. Det här är nog de värsta pengarna jag har lagt på under hela 2018 när jag talat. Oh my, jag blir så arg. Så rekommenderar inte den här till någon. Kommer inte varken sälja eller ge bort den här, för att ingen förtjänar att ha den här i sin kollektion. Just see. Sedan är det två lite, nu ska vi se, vi kan ta den här först. Det här är NARS Soft Matte Complete Coverage Concealer. Jag vet att det är jättemånga som älskar den. Jag är lite osäker på om den kom förra året eller om jag bara testade den då. Men jag minns faktiskt inte. Jag har använt den lite grann, framförallt nu i slutet, för att jag har försökt använda den här till andra saker, typ cut creases och sånt. Och det funkar jättebra. Men som concealer under mina ögon, det är Tarte Shape Tape all over igen. Jag förstår inte hur så här många människor gillar den här. Alltså jag förstår inte grejen. Jag älskar NARS, vad ska man säga, vanliga concealer, alltså vad heter den då? Herregud. Ja, ni förstår vad jag menar, oh my god. NARS vanliga creamy concealer, gud vad heter den? Creamy concealer, någonting. Den är amazing, den här not so much. Och jag kan inte beskriva med ord varför jag inte gillar den här, men alltså den lägger sig så jävla fult på min hud.
Gått hemskt. Jag är lite sugen på att testa om den nu lite igen. För att jag, min hudtyp har ändrat så himla mycket sista halvåret. För att jag tar hand om min hud så himla mycket bättre. Så att jag kommer nog inte slänga den här. För att den går fortfarande att använda till cut creases. Om jag behöver typ rensa upp runt brynen eller vad som. Det är liksom orätt att slänga den. Så länge den är fräsch kommer den få stanna kvar i min kollektion. Men jag rekommenderar inte den. Jag kan inte förstå. I alla fall inte då, som sagt. Under ögonen och sånt. Jag förstår inte hur någon kan tycka om den här. Och den är så populär. I början tänkte jag, allt det här är sponsrat. Det här är bara sponsrade NARS-inlägg. Men folk har fortsatt använda den. Och några av mina så här, alltså människor med åsikter vars jag är så här, jag litar på det 100%, älskar denna. Och jag förstår inte hur det blev så här. Så, that's poop. En annan sak som jag inte har någon typ av förklaring på. Det här är Revolution Pros Eye Elements. Det här var ju deras försök på att göra en dupe till Soft Ochre Paint Pot. Jag har alltså valt den här färgen Core då. Soft Ochre Paint Pot är från MAC. Låt mig bara säga att den här inte är i närheten av den. MAC är Holy Grail status för mig. Skulle aldrig kunna leva utan den här i min kollektion. Och den här är värdelös. Rekommenderar inte. Kan inte förklara mer. Den här är så... konstig konsistens på, det är som en blandning mellan vaselin, den är lite så här puttig också och jättehård. Nej, alltså rekommenderar inte. Den här kommer jag slänga efter den här videon. Oh my freaking lord. I början tänkte jag, schysst med en dupe. Gud, jag måste få ut en sån här. I början tänkte jag, schysst med en härlig dupe på Soft Ochre Paint Pot. Doubt it, gillar inte. En annan sak som jag är väldigt besviken på att jag tyckte illa om. Det här är i alla fall Isadoras Cover Up Long Wear Cushion Concealer. Jag blev jättebesviken på den här. Mest för att jag älskar. Det är också Holy Grail status, deras Cover Up Foundation. Det här är en sån här liten, ni vet, man squishar upp, det kommer upp lite svampen. Det är inte en värdelös concealer. Alltså det är det inte. Jag tror att många tycker om den här, jag har sett att många tycker om den här. Och jag tror att om man inte har lika mycket mörka ringar som jag har att täcka så kanske man skulle tycka om den här bättre. Jag blev bara så himla besviken eftersom jag älskar Cover Up Foundationen. Och den här är inte, alltså den, det är inte, jag förstår inte varför de här heter, förstår ni, att det är samma line liksom. Och sen gillar jag inte förpackningen speciellt mycket måste jag ändå säga. Jag gillar inte det här med svampen och det är samma sak med Anti-Age Rewind You ifrån Maybelline, det är så här. Ditcha svampen, you can do better liksom. Så jättesynd att jag inte tyckte om den här. Den här kommer också få stanna kvar i min kollektion tror jag. För att den är inte så dålig att jag inte kan använda den. Men det är ingenting som jag drar mig mot om man säger. Någonting som jag egentligen tycker bra om. Formulan är magisk. Det här är ett sånt här köp som jag bara blir irriterad på mig själv. Ni vet ju att jag älskar ju den här mer än livet. Kali Contour ifrån Smashbox. Det är ju livets palett. Jag kommer alltid att ha en sån här i min kollektion. Det har jag sagt om Smashbox Contour Kit också. Men sen den här kom så har jag valt den här framför Contour Kit. För jag behövde inte köpa en ny Contour Kit när det tog slut liksom. Och ja, jag har alltså gjort slut på kontokittet från Smashbox. Och jag köpte den här då. Det här är Smashbox Ablaze Face Palette. Och ni ser ju antagligen varför jag har använt den här en del. Missförstå mig inte, men jag tror att ni förstår varför jag inte tycker om den här. Den är för mörk för mig. Alltså, magi. Magi, magi, magi. Highlightsen är jättefina, rougen jättefina. Båda bronserna eller kontorsidorna beroende på hudton. Super, super fina. Amazing. Amazing, amazing, amazing. Färgerna alldeles mörka för mig. Och jag blir så jävla besviken och arg på mig själv. Varför det såg ju jag liksom för länge sedan. Men jag kommer att ha den här i min kollektion. Jag kanske till och med lägger den i mitt kit. För att jag älskar den och jag önskar att fler kunde få användning för den. Jag hoppas dock att de här rougen och de här highlightsarna kanske funkar för mig lite senare i höst. Tänkte jag säga nej, jag menar sommar, när jag kanske har fått lite sol. Plus att om ni har hört det i mina tidigare videor så har jag tänkt att göra en testperiod med brun utan sol för att se om jag tycker det är värt. Och då kanske jag blir lite mörkare och då kanske såna här produkter funkar lite bättre för mig. Så att jag kommer ha den kvar i min kollektion, men jag är så besviken. Sämsta köpet jag gjorde, ärligt talat, 2019. Så stupid. Sedan är jag också osäker på om jag verkligen... köpte den här 2018, men jag tror det. Och om inte annat så använde jag den typ inte 2017 utan det är nu 2018. Och jag fattar inte varför jag gjorde det här. Jag visste ju det här också. Det här är alltså Jeffree Star's Platinum Ice Skin Frost Pro Palette. Och jag tänkte, oh, jag har inte testat några av de här. Vi köper den.
Alla dessa sex har helt silat sig. Alltså de är jättefina på huden, verkligen. Jag förstår varför folk gillar dem, jag gillar det här. De är lite glittriga, jag gillar det. Men, jag vet inte, jag tror att det syns mest på den här. Vänta, ska vi se. Jag ska se om jag kan få någon fokus där. Come on dude. Ja, jag vet inte om ni ser, men ni ser här att i den här paletten så har liksom pansen hårdnat. Med andra ord, när jag gnuggar en borste så får jag inte upp någon färg som jag kan lägga på ansiktet. Och folk säger, ta en tejpbit och ta bort det hårdala. Nej! Nej, nej, nej. Ja, de här hårdnade på mig första gången jag använde dem. Den här kostade 600 spänn. Den ska inte hårdna. Jag hade inte använt något vatten, inga fingrar, inget fett, ingenting. Jag hade en ren jävla highlighterborste och skulle lägga på mitt ansikte. Första gången funkade den perfekt. Nästa gång jag skulle använda den så var den sealed. Och det här är liksom inte bara, det här är inte bara att jag bashar på Jeffree Star, utan det här är ett problem med hans formula. Alla highlighters, jag har precis iklattat mina andra highlighters också. De har också blivit så. Det finns massor av människor som har blivit så på internet. En highlighter som jag har betalat många, många, många pengar för ska inte göra det. Så jag blir så jävla provocerad. Och det här är inte, det är absolut inte bara highlighters från Jeffree Star som gör det här. Det är många, både företag och alltså så, som har såna här typer av produkter. Och det är inte heller bara highlighters, det är ganska vanligt på blushes också tycker jag. Och oftast är det tecken tycker jag på att det är dags att slänga dem, det är dags att gå vidare från den produkten. Men den här var samma dag som jag liksom fick hem den och testade den, så den slänger vi. Sedan har jag någonting som jag också är så här, fan vad dum du är. Du visste att du skulle hata det här. För det första hatade jag förpackningen, jag pratat om det innan. Jag fick den här utav Fredrik, men jag fick välja den själv, så det var inte Fredriks val. Men den här, vad är det för dum jävla paketering? Förlåt Urban Decay, men vad fan fick ni luft ifrån? Alltså, vem gör det så här? Det är alltså en jävla liksom, ja, jag kan inte ens så. Och inte bara det, utan det är en störd jävla spegel i mitten. Ska jag sitta så här när jag sminkar mig? Alltså, tanken är inte ens god. Problemet med de här är att de är jättefina. Om jag gör så här nu, nu ska jag visa er. Då tänker ni, wow, a beautiful, beautiful. Och det var precis vad jag tänkte. Let me know. Det var precis så jag bara, wow, glitter och glamour. Och som att inte förpackningen var irriterande nog, för förpackning jävlar. Jag blir så provocerad. Jag förstår liksom inte hur någon tycker att det här är en bra idé, men om vi kan komma förbi det, de här är så smuliga. Om jag tar en borste så här, vi tar den här, det här är en platt jävla borste, den här är från Morphe, jag tog bara första bästa. Och jag börjar göra så här. Antingen kommer det inte upp någonting alls, den är liksom typ tom, eller så får man då börja, du vet, så här, jävlar, ska jag gnida här i. Och du vet, då kommer det jättemycket, men om jag gör så här, då bara flyger liksom, alltså. Jag förstår inte hur de här är användarvänliga. Och med fingrarna då, nu kan inte jag, jag har precis sminket på, jag ska till jobbet snart, jag kan inte förstöra sminket, men alltså de är så svåra att jobba med, vilket är synd. Men jag tror att jag ska försöka att basha den här paletten, alltså döda den och ta bort den ur förpackningarna, försöka depotta den på något sätt. Och sedan se om jag kan försöka få dem lite mer användning när, typ mitt glitterglow eller vad som helst, när jag gör cut creases, du vet. Då kan de vara smuliga, jag använder ofta ett pigmentlim eller vad som, så att jag får lite användning för det, för det är så jävla synd, för de är ju så fina. Alltså de är ju verkligen så fina, det här är ju en jävla dröm för så här, alltså guldbronsröd liksom. Och den här färgglada blir jättefina verkligen. Och jag har mycket färgglada neutrala paletter som jag gärna hade pärt med den här, om den inte provocerad. Jag kan inte prata om den här mer nu. Och jag satt i den åt fel håll. Och det är också så här också då, man kan inte sätta i den åt båda hållen heller då, utan den ska provocera mig till döds. Och så liksom stå, vi pratar inte mer om den här. Vi pratar inte mer. Någonting annat som definitivt inte är nytt 2018, men som jag har testat, som jag blev riktigt besviken på, är det här. Det här är en MAC Compact och det är Light Mineral, Light Plus Mineralized Skin Finish Natural. Och det här är ett så konstigt puder, för det är inte direkt, det är inte direkt ett mineraler och det är inte direkt ett puder. Och den är konstig och den är torr och den ser inte bra ut min hud. Jag tänkte jag skulle slänga i den, för det är ingen bra produkt. Så nej.
Sedan, det här är också en utav, jag förstår inte hur den här kom vidare i teststadiet. Angelica brukar prata om det, det vet Angelica Nyqvist. Hon brukar prata om det, att förlåt, men who asked for this? Alltså, det är helt jävla sjukt. Vem fan frågade om det här? Det här är alltså då Revolution Pro. Och de har släppt en eyebrow cushion. Och det här är då, för det första så är det här för en ebony. Givetvis, när jag var som mest arg, då var minneskortet fullt. Så, okej, nu har jag skurit mig på någonting också. Det går bra nu. Det här då, Revolution Pros eyebrow cushion. Då måste jag säga någonting då som Angelica Nyqvist är duktig på att säga. My friend, hey girl. Who asked for this? Alltså jag tog den mörkaste färgen i en jävla, så här, bara wow, vilken revolutionerande produkt. Och bara wow, coolt, amazing. Ska visa, då tar man upp den här lilla då. Och så tänker man, wow, där kan man ju stoppa borsten då. Vi ska se här om jag har något. Ja, här är inte en ögonbrynsborste i för sig. Men, åh, jävlar, du vet, jag trycker i här, du vet. Så vi får mycket produkt på bensen. Och sen gör vi så här då. För det första, tycker ni att det där är ebony? Det där är taupe, liksom. Provoceringssteg 1. Och sen kan man göra så här. Om man råkar vända på den här lilla jävla dosan. Ja, men, hörni. Då flyger svampen ut. Amazing. Så jag förstörde min vita klänning som jag hade på mig. Den är fortfarande ebony. Mitt på tutten så här. Ja, provocerande. Så, fan jag skulle inte ha väntat med den här sist. Nu jävlar är jag arg, verkligen upppumpad. Och så förutom att den är värdelös och inte att använda och ingenting. Så är den inte heller användarvänlig. Så, who asked for this? Nobody asked you, Patrice. Den kan jag inte prata om mer nu. Så provocerad, köp inte den. Under några omständigheter köp ni inte den. Och det sista som jag tänker, förlåt men vad tänkte ni här då? Och det är också det sista jag ska prata om idag. Det betyder inte att det är det enda jag dåliga jag har testat i år. Jag lovar att jag skulle ha en till sån här video. Så vill jag ha en riktig jävla rant med 10 riktigt dåliga produkter, let me know, jag har dem så att säga. Det här är L'Oreal's Infallible Total Cover. Och det som provocerar mig mest är färgvalet då. Alltså det här är då den ljusaste. Och den är rosa som en gris. Jag vet inte om ni ser det, för jag är ganska röd nu, för jag gjorde en pil igår. Men alltså den är rosa som en gris. Jag ser ut som en gris. Alla färger upp till medium är grisrosa. Och det provocerar mig till döds. Vilket är ganska tråkigt, för att jag brukar ändå gilla L'Oreal's. Jag har en L'Oreal foundation på mig idag till exempel. Som jag gjort ett first impression på. Och sådär, jag brukar gilla färgerna, det brukar vara bra. Men jag vet inte det här. Och förutom då så står det att full coverage long wear foundation. Vart då? Foundation brukar alltid sitta på mig från 6 på morgonen till 6 på kvällen. Snyggt, inga konstigheter. Så, med rätt bas och ni vet såhär, en primer kanske och så. Den här, 2 timmar. Så har den liksom gått åt helvete. Jag har inga naturliga oljor, jag har inte speciellt mycket rynkor. Det är de här i pannan, men du vet, jag dömer aldrig en foundation efter dem. Och du vet såhär, ja du vet, den försvinner på näsan, den bryter upp på kinderna. Det där, jag kan inte, jag vet inte vad som händer med den här. Så, och den är matt, men alltså, nu kliar jag mig i örat med den här. Det är ju bra funktion att den har gjort någon nytta. Nej, alltså, jag kan inte prata mer negativt nu, jag ska till jobbet. Jag kan inte vara så här upppumpad innan jag ska till jobbet. Men, det här är lite utav det sämsta som jag har testat 2018. Vill ni ha en uppföljning när jag gör en sån här 10 sämsta produkterna jag testat på senaste, blablabla. Så let me know, jag har massor mer, givetvis. Jag försöker hålla den här kanalen relativt positiv. Men, det är ändå kul att berätta om lite skit ibland. Discha lite mer. Glöm inte bort att jag tävlar ut en tävling med Mirror Mirror. Jag länkar videon här nere och där uppe och vart du nu är. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!